göra tvära kast, men ändå höll vi fast. Det steg sju av himlens änglar ur en blodröd soluppgång. Just när nattens sista timma tog farväl och vände om. När jag tittar ut från mitt fönster är det tydligt i månens skin att det är nog lite närmare till himlen från Österlen. Och livets många skeden finns det mening med. De är till här för att lära oss att växa i vår själ. Rätt öppna